God morgon. Har det varit något? Nej, hon har varit lugn, tror jag. Tack. Jag somnade. Vill Anna se till brasan? Tack gode Gud för att du denna morgon fått vakna frisk och munter efter att i natt under ditt beskydd, o Herre, har njutit sömnens goda vila. Jag ber dig också att idag och alla dagar låta dina änglar bevara och beskydda min lilla flicka som du i outgrundlig vishet tog till dig i din himmel. Amen. Nästan varje dag, trots att hon har varit död i över 20 år. Jag minns att hon ofta sökte sig till ensamheten och stillheten i parken. Jag minns också att jag brukade följa efter henne på avstånd och själv osedd spionera på henne, eftersom jag älskade henne gränslöst och svartskypt. Jag älskade henne för att hon var så mjuk och vacker och levande, för att hon var så närvarande.
Men hon kunde också vara kall och avvisande. Eller lite lekfullt grym. Ändå kunde jag inte låta bli att tycka synd om henne. Och nu på äldre dagar förstår jag henne mycket bättre. Jag skulle så gärna vilja möta henne igen och tala om för henne vad jag förstått om hennes leda och hennes otålighet. Och längtan. Hennes ensamhet. Så till slut förstod att lilla Greta hade lurat henne. Då minsann började hennes näsa och växa och växa. På trettondagsafton ställde mor alltid till med kalas. Och då kom tant Olga med sin laterna magica och sina sagor. Jag kände mig alltid rädd och utanför. Och när mor talade till mig på sitt lätta otåliga sätt så förstod jag knappast vad hon ville mig. Maria och mor hade däremot alltid så mycket att viska om. De var ju också så lika. Jag undrade svartsjukt vad de kunde ha att skratta åt tillsammans. Alla var muntra och upprymda. Det var bara jag som inte kunde delta i glädjen. Jag minns en annan gång. Det var en höst. Jag gömde mig bakom gardinen och iakttog henne i hemlighet. Hon satt in i röda salongen, klädd i sin vita klänning. Alldeles orörlig med huvudet böjt och händerna vilande mot bordet. Plötsligt upptäckte hon mig. Kallade på mig med mild röst. Kom. Jag gick tveksamt fram till henne eftersom jag trodde att hon som vanligt skulle anmärka på mig. Men istället såg hon på mig med en blick så full av sorg att jag nästan började gråta. Och lyfte jag min hand och lade den mot hennes kind. Och vi var alldeles nära varandra den gången. Det är någon som går här ute. Anna. Det är någon som går här ute. God morgon, Agnes. God morgon, doktor. Trött nu och jag tror att det kommer att gå ganska fort. Tack, jag hittar ut. David.
ses igen. Maria och hennes man Joakim bodde på gården några år tidigare, då Agnes hade rest till Italien för att sköta sin hälsa. En kväll blir Annas lilla dotter häftigt sjuk och Maria kallar på husläkaren som bor i den närbelägna residensstaden. Och sen säger ah. Ja, en gång till då. Ja, det gjorde lite ont. Ser jag det. Det var duktigt. Det var inte farligt, va? Mm. Hoppa upp i sängen nu bara så. Då kunde ligga och sova ett tag, ska du se. Tack. Doktor, måste vara hungrig. Vi har ett gubbat i matsalen. Det skulle smaka. Ja, det ska smaka gott det. Agnes och Karin är fortfarande kvar i Italien. Jag fick brev förra veckan. Agnes är mycket bättre. Hon hostar inte längre. Mm. Hon har börjat med sitt måleri. Karins man reser dit ner i påsk. De har så vackert väder. Nästan sommar. Fast det är kallt om natten. Och maken? Hur mår han? Joakim, han är stan i affär. Han kommer tillbaka imorgon. Jag sa att jag skulle be dig komma hit och titta till Annas lilla flicka. Han hälsade så mycket. Tackar. Jag har bettat åt dig i gästrummet. Det är så förskräckligt väder. Jag tyckte inte du kunde resa hem innan. Mm. Du har ändrat dig. Alltså? Jaha. Är det någon annan? Det är alltid någon annan. För övrigt trodde jag att den problematiken inte intresserade dig. Det gör den inte heller. Du bär glasögon numera. För all del. Varför är du så högtidlig?
kommer inte glömma det som har varit. Kom hit, Marie. Kom du. Se dig i spegeln. Du är vacker. Kanske är du vackrare nu än på vår tid. Men du har förändrats. Jag vill du ska säga att du har förändrats. Dina ögon kastar numera snabba, kalkylerande sidoblickar. Förr såg du rakt fram, öppet, utan att maskera dig. Din mun har fått ett litet drag av missnöje och hunger. Förr var den bara mjuk. Din hy är numera blek. Du sminkar dig. Den fina, breda pannan har fått fyra rispor ovanför vardera ögonbrynet. Nej, det kan du inte se det här ljuset. Men det syns i skarpt dagsljus. Vet du var de där risporna kommer ifrån? Nej. Det är likgiltigheten, Marie. Och den här fina linjen från öra till hakspetsen, den är inte så självklar längre. Där sitter bekvämligheten och lättjan. Och ser du här vid näsroten? Varför hånler du så ofta, Marie? Kan du se det? Du hånler för ofta. Ser du, Marie? Och under ögonen, de vassa, nästan omärkliga rynkorna av leda och otålighet. Kan du verkligen se allt det där i mitt ansikte? Nej, men jag känner det när du kysser mig. Jag tror du driver med mig. Jag vet var du ser det. Så, vad skulle det vara? Du ser det i dig själv. Därför att vi är så lika, du och jag. Du menar själviskheten, kylan, likgiltigheten. Dina resonemang har nästan alltid tråkat ut mig. Finns det inga förmildrande omständigheter när det gäller sådana som du och jag? Jag har inte behov av någon nåd. God morgon, kammarrådet. God morgon. God morgon, Joakim. Välkommen hem. God morgon, Maria. Annas lilla flicka är sjuk, så doktorn var här igår. Han hälsade dig så mycket. Hoppades att ni snart skulle få träffas och spela schack igen. Jag bad honom stanna över natten. Det var ett sånt oväder igår kväll. Han reste tidigt i morse innan någon annan hade vaknat. Hade du trevligt i stan eller var det bara arbetsamt? Vi har fått inbjudan från Egemans på Högsätra. De vill att vi ska stanna över påskhelgen. Jag tycker det skulle vara ganska trevligt. Jag menar som omväxling. Vad säger du om saken? Vi får väl se. Spring och lägg.
Joakim? Joakim? Hjälp mig. Hjälp mig då. Anna. Hör du? Nej, jag hör bara vinden och klockorna som tickar. Nej, det är något annat. Jag hör ingenting annat. Godnatt. Anna. Kom hit. Anna. Kom till mig. Så långt borta. Kom hit. Var hos mig. Luktar jag väldigt illa? Jag har så ont, Anna. Jag vet det, Agnes. Jag ska stanna här hos dig. Du ska se att det kommer bli skönt. Jag har så hemskt ont. Den är så varm. Vi kan ta den andra kudden. Kom, ska du se. Orkar du resa dig lite? Så. Kan du hasa ner lite så? Lite bättre så. Lite bra så. Du är så snäll mot mig.
Ja. Vad är det? Agnes har blivit så dålig. Jag tror hon är medvetslös. Hon andas så konstigt. Jag ska hämta min sjal. Följ med dig. Jag sitter hos henne. Jag mår mycket bättre nu. Säg lite varmare. Vill du att vi ska tvätta dig lite? Ta på ett rent linne. Ja, tack.
är lite törstig. Ja. Ska jag läsa lite? Ja, det vore roligt. Ja. Fjärde kapitlet, i vilket Mr. Pickwick anser det klokast att resa till Bath och följaktligen reser. Men min bäste sir sade lille Perker då han dagen efter rättegången befann sig hos Mr. Pickwick. Det måtte väl aldrig vara ert allvar nu, sedan er vrede lagt sig, att vägra betala skadeståndet. Inte ett öre, sade Mr. Pickwick i bestämd ton. Inte ett öre. Hurra för grundsatser, sa procentaren när han inte ville omsätta växeln, anmärkte Mr. Weller som höll på att duka frukostbordet. Sam, sade Mr. Pickwick, var god att gå ned. Genast, sir, svarade Mr. Weller och följande Mr. Pickwicks milda vink drog sig Sam tillbaka.
Gud vår fader har i sitt allvisa råd beslutat hemkalla dig i blomman av din ungdom. Dessförinnan fann han dig värdig att bära ett tungt och långvarigt lidande. Du underkastade dig tåligt och utan klagan, i förvissning att dina synder skulle förlåtas dig genom din Herres Jesu Kristi död på korset. Må din fader i himlen förbarma sig över din själ då du träder inför honom. Må han låta sina änglar avkläda dig minnet av din jordiska smärta. Om det är så att du samlat vårt lidande i din stackars kropp, om det är så att du burit det med dig genom döden, om det är så att du möter Gud där borta i det andra landet, om det är så att han vänder sitt ansikte mot dig, om det är så att du då kan tala det språk som denne Gud fattar, om det är så att du då kan tala till denne Gud, om det är så, bed för oss. Agnes kära lilla barn, lyssna till vad jag nu säger dig. Bed för oss som är här kvar på den mörka, smutsiga jorden under en tom och grym himmel. Lägg din börda av lidande vid Gudens fot och be honom att benåda oss. Be honom äntligen befria oss ur vår ängslan, vår leda och vårt djupa tvivel. Be honom om en mening med våra liv. Agnes, du som har lidit så ofattligt och så länge, du måste vara värdig att föra vår talan. Hon var mitt konfirmationsbarn. Vi hade ofta långa och ingående samtal. Hennes tro var starkare än min. Då kommer Karin till expeditionen imorgon. Så får vi diskutera formaliteterna kring begravningen. Tack. Karin och hennes man Fredrik befinner sig några år tidigare i den diplomatiska karriären. Vid ett besök i hemlandet bor de några månader på gården. Nu vill Anna vara väldig och ge mig lite fisk. Vill du inte göra med sällskap? Nej, tack.
Varför ler du? Jag ler inte. Vill du ha kaffe till salongen eller gå ut i säng senast? Jag vill inte ha något kaffe. Tack. Det är sent. Jag föreslår att vi går till sängs. Det var en härva av lögner. Alltihop. Se inte på mig. Se inte på mig så där, säger jag. Förlåt. Förlåt mig. Hjälp mig med klänningen.
Du kan gå. Det är bara en härva av lögner. Alltihop är bara en härva av lögner. En härva av lögner. Vad gör du? Jag går igenom gamla brevpapper och avhandlingar som rör gården. Karin, jag vill att vi ska vara vänner. Jag vill att vi ska tala med varandra. Vi är ju ändå systrar. Vi har så många minnen tillsammans. Karin, det är så underligt att vi inte rör vid varandra. Att vi bara talar likgiltigt. Karin, varför vill du inte vara min vän? Vi har varit både olyckliga och lyckliga. Vi skulle kunna gråta, skratta tillsammans. Vi skulle prata med varandra dagar och nätter. Vi skulle hålla om varandra. Karin, ibland när jag går här i vårt barndomshem och allting är både främmande och välbekant, så känner jag mig som mitt i en dröm. Och jag får en känsla av att det kommer till att hända oss något avgörande. Jag är ytlig och barnslig. Du har läst så mycket mer än jag. Du har tänkt så mycket mer än jag. Du har mycket större erfarenhet. Karin, skulle vi inte använda de här dagarna till att lära känna varandra? Till att komma varandra nära? Jag står inte ut med avstånd och tystnad, Karin.
Karin, har jag sagt något som har sårat dig? Det är så lätt hänt, men jag svär att jag inte har menat illa i så fall. Karin. Jag läser i Agnes dagbok. Vad då? Torsdag den 30 september. Så här står det. Jag har fått den bästa gåvan en människa kan få i det här livet. Gåvan har många namn. Samhörighet, gemenskap, mänsklig närhet, ömhet. Jag tror att det är detta som kallas nåd. Nu rör inte vid mig! Kom inte nära mig. Jag avskyr alla sorters beröringar. Jag vill inte att du gör så. Jag vill inte att du är så snäll mot mig. Jag kan inte. Det är ständig omlyst. Det som är helvetet. Jag kan inte andas längre. För all skuld. Nej! Låt mig vara. Rör inte i mig. Rör inte i mig. Jag är ledsen att jag förlorade behärskningen i förmiddags. Jag förstår inte hur det kunde komma sig. Antagligen beror det på sinnesrörelsen i samband med Agnes död. Vi höll ju så mycket av henne. Nu när begravningen är över ska jag be vår advokat att ordna alla juridiska formaliteter. Fruktvattnare, snälla. Det lämpligaste blir väl att vi säljer gården. Jo, jag kan dessförinnan dela upp kvarlåtenskapen. Ja, jag menar bohaget. Serviserna, tavlorna, bordskivet, böckerna. Jag tror nog att vi ska enas. Vill Anna vara snäll och gå ut ett tag? Tack. Hur ska vi göra med Anna, tycker du? För min del skulle jag vilja föreslå att vi ger henne en slant var och låter henne löpa. Vi kan ju också ge henne någon av Agnes tillhörigheter. Hon var ju så tillgiven. Det var, såvitt jag förstått, ganska fästa vid varann. Nu hänger hon ju efter oss och gör sig intim i det mest olämpliga sammanhang. Jag tror att... Det är sant. Jag har... många gånger
tänkt ta livet av mig. Det är äckligt. Det är förnedrande. Det är oföränderligt detsamma. Jag kan försäkra dig att Henrik är en utmärkt jurist. Min man säger att jag är så klumpig. Han har rätt. Jag är fumlig. Jag har för stora händer, förstår du. De lyner mig inte. Sitter du och ler så generat? Jag har inte den sortens samtal du hade tänkt dig. Förstår du vad jag hatar dig? Förstår du vad jag tycker du är löjlig med din behagsjuka, dina våta leenden? Hur har jag uthärdat dig och tigit? Jag vet ju vem du är. Du med dina smekningar. Dina falska löften. Kan du fatta hur en människa kan leva med så mycket hat som jag måste bära? Det finns ingen nåd, ingen lindring. Ingen hjälp, ingenting. Jag ser. Ingenting undgår mig, förstår du? Nu kan du höra hur det låter när Karin talar. Du sitter och ler ditt lilla kalla leende. Vad tänker du? Skulle du vilja tala om det för mig? Får jag höra din åsikt? Nej. Jag kunde tänka mig det. Du föredrar tiga. Gör du rätt i Maria? Känna mig. Kära Maria. Förlåt mig. Jag bara pratar, förstår du? Nej. Nej, det är inte sant det heller. Maria. Se på mig. Maria. Se på mig. Se. Thank you.
Är du rädd för mig nu? Nej, jag är inte rädd. Jag är död, förstår du. Det är så att jag kan inte somna. Jag kan inte lämna er. Jag är så trött. Kan inte någon hjälpa mig? Det är bara en dröm, Magnus. Nej, det är ingen dröm. För er är det kanske en dröm. Men inte för mig. Jag vill att Karin ska komma hit. Agnes vill att Karin ska komma till henne. Kan du inte hålla mina händer och värma mig? Stanna hos mig till det hemska över. Det är så tomt omkring mig. Ingen människa skulle göra det du begär. Jag lever. Och jag vill inte befatta mig med din död. Kanske om jag älskade dig. Men jag älskar dig inte. Det du ber mig om är motbjudande. Jag lämnar dig nu. Om några timmar reser jag. Du ska inte vara rädd. Du ska röra vid mig. Du ska tala med mig. Du ska hålla mina händer och värma mig. Du är ju min syster. Jag vill inte lämna dig ensam. Jag tycker så gränslöst synd om dig. Minns du när vi var små och lekte tillsammans i skymningen? Plötsligt blev vi rädda och då kröp vi tätt in till varandra och höll om varandra. Det är på samma sätt nu, är det inte? Jag hör inte vad du säger. Du måste komma närmare. Närmare. Håll mina händer.
behöver inte vara rädda längre. Jag ska ta vara på henne. Jag är min dotter, jag måste tänka på. Då måste hon ju förstå. Jag har en man som behöver mig. Motbjudande. Det är äckligt, det är meningslöst. Hon har ju redan börjat ruttna. Hon har stora fläckar på händerna. Jag stannar hos henne. En uthärdlig begravning. Ingen grät eller blev hysterisk. Tack. Har Anna packat färdigt? Jag ska just bära ner sista väskan, frun. Skynda på, vi har bråttom. Musiken var vacker. Biskopens tal var kort, gudskelov. Skönt att han var förkyld förresten, så vi kunde inhibera den där middagen. Apropå på att vi kunde för Anna. Göra vad? Förlåt, nu förstår jag inte alls vad bror menar. Hon har levt med Arnes de sista 12 år. På att vi gick in kontant som en tillbud en ny plats. Kommer inte i frågan. Hon är ung och rask. Har hittills levat söterbrödsdagar. Finns ingen anledning att ta på sig ansvar för hennes framtida. Jag har faktiskt lovat henne att hon ska få ta med sig ett minne. Valfritt? Ja, naturligtvis. Det tycker jag hon har rätt till. Jag avskyr en sortens spontanitet, men jag har sagt det sagt. Det är lika bra att tala med henne genast. Jeg besluttede, at Anna kan blive her en tid til, hvis det er nødvendigt. Og min svigerinde har jo lovet, at Anna må vælge sig et minde efter Agnes frit. Tak. Jeg vil inget ha. Sie versucht eine schöne Rolle zu spielen, aber dafür kriegt sie gar nicht. Då reser Anna i slutet på månaden. Ja. Ja. Ja, det vill jag med vi kan göra här för ögonblick. Låt oss komma härifrån innan vägarna till station blir alldeles igensnöade. Adjö, Anna. Tack. Tack. Tack för den här tiden. Skynda dig nu. Får jag säga ett par ord till dig? Ja, visst. Den kvällen vi kommer här nära. Har du tänkt på vad vi talade om då? Ja, det är klart jag har tänkt. Skulle vi inte kunna göra allvar av våra föresatser? Men käraste Karin, varför skulle vi inte göra det? Jag vet inte. Allting är så annorlunda mot den kvällen. Jag tycker vi har kommit varandra mycket närmare. Vad tänker du på? Men jag tänker på det vi talar om. Nej, det gör du inte. Jag tänker faktiskt på att Joakim väntar på mig det första han vet. Förstår inte varför du plötsligt avkräver räkenskap för mina tankar. Vad är det du vill? Ingenting. Nej. Om du inte vill någonting så hoppas jag att du inte blir sårad om jag säger adjö nu. Du rörde vid mig. Minns du inte det? Jag kan inte komma ihåg alla dumheter. Och jag vill framförallt inte bli ställd till svars för det.
käraste Karin. Sköt väl om dig och hälsa barnen. Då ses vi till 13 helgen som vi brukar. Onsdagen den 3 september. Det är svalt som en vannalkande höst. Men ändå så milt och fint. Mina systrar, Karin och Maria är här för att hälsa på mig. Det är underbart att få vara tillsammans igen som i gamla dagar. Jag känner mig också mycket friskare. Vi kan till och med göra en liten promenad tillsammans. Det blir en så stor upplevelse. Särskilt för mig som inte varit utomhus på ganska länge. Plötsligt började vi skrattande springa mot den gamla gungan som vi inte besökt sedan barndomen. Vi satt oss i den som tre små snälla systrar. Och Anna gungade oss långsamt och makligt. All verk var bort. De människor jag håller mest av i världen var hos mig. Jag kunde höra dem småprata runt omkring mig. Jag kände närvaron av deras kroppar. Värmen av deras händer. Jag ville hålla fast i ögonblicket och tänkte. Det här är ju i alla fall lycka. Jag kan inte önska någonting bättre. Nu. Några minuter får jag uppleva fullständigheten. Och jag känner en stor tacksamhet mot mitt liv som ger mig så mycket.